Du längtar efter nästa steg, men jag har börjat festa mer. Vill inte samma saker, nu är jag inte lika säker. Vi siktar emot rymden, du fastnar ibland molnen, och jag vill stanna kvar här nu, men du vill hitta vägen ut. Ser du, Alex? Där var Nadja. Hej, Nadja. Jag sitter och tänker här på med att du ska vara engelskspråkig och att norrländskan ska vara borttrollad. Svindlande känsla. Jag kan inte föreställa mig det. Och det här med att sjunga på svenska då. Jag tror det är så, för du sjöng liksom, du har sjungit felfritt fram till idag nästan, ja, hittills. Och du missar ganska grovt här och där. Det kanske är för att du har några stickade slipoven med slip som jag minns när jag var 9 år som man inte vill ha på fest. Och så blir man inte riktigt bekväm. Något är det. Men du kämpar på. Men... Nej. Du gjorde jättebra ifrån dig på svenska också. Egentligen borde faktiskt Piteå patentera dig på något sätt. Den här maskinen funkar utan bensin och trasig motor. För du är sån. Du sjunger så pass bra fast du har täppt i näsan. Helt otroligt. Yes, Nadja for president, säger jag. Jag skulle faktiskt vilja ta vid där det man säger. Jag tycker att det här var jättebra. Och det här täppt i näsan förändrar klangen oerhört. Men det förändrar det till låten som passar dig bättre. Jag tyckte det var bra. Riktigt mycket glädje och så naturligt från ett hotellrum. Ja, jag blev smittad av glädje. Ja, hyllningar från juryn. Surgubben var lite sur där, men det verkar han vara idag lite generellt. Men du, Nadja, hur kändes det själv? Ja, men det kändes ändå bra. Nu, det känns bra att det är över. Ja. Helt ärligt. Och jag vet att du längtar till den här stora scenen, så vi håller alla tummar för att du får ta dig vidare ikväll, för det är det som gäller. Stort lycka till, Nadja!